Ni som hade tänkt se Morden i Midsommar ikväll får vänta en vecka. För om en timme så blir det fridrott från GP-tävlingarna i Lausanne i Schweiz med en rad stjärnor på plats. Det är även en rad stjärnor på plats på Allsången. Och ni där hemma, ni kan ju det här redan. Och ni som inte kan det, ni har ju häftet med er, hoppas jag. Solljuset dansar på fjärden. Det glittrar från stort och försnått för träkåken uppe på Söder. Men även för konungens slott. Det porlar i fiskrika strömmar. Det valsar i Mälarens famn. Det skymmer och skänker oss drömmar. Sjungandes sjöstadens namn. Stockholm i mitt hjärta. Låt mig nu sjunga. Det är tisdag, det är sommar och det är allsång och det är redan kul. Ja visst är det redan kul och det tänker vi fortsätta ha här i ettan ikväll. För precis som Johan sa så sänder vi från GP-tävlingarna i Lausanne om en timme. Men nu ska vi i SVT och HD också förstås få möta Fernström på scenen. Men ni känner honom nog bättre som Jerry Williams.
Jerry Williams in the house. Lite som en blandning av sött och salt. Jerry Williams sjunger ABBA. Men du har varit ute på någon ABBA-turné, eller hur? Och sjungit ABBA-låtar, visst var det så? Ja, vi har gjort det. Du var tvungen att fundera lite först. Vad sa du? Att du var tvungen att fundera lite först. Ja, nej, jag är rätt tundra på det. Men hur, det förknippar man inte med dig i vanliga fall. Hur gick det? Jo, det funkar väl. Alltså, det är ju, har man inte tillräckligt med egna låtar, då får man ju sno andras. Absolut. Du har inte gjort så många låtar. Nej, jag har gjort 3 låtar tror jag på 40 bast och ingen är bra. Men du har haft en väldigt framgångsrik karriär ändå med 3 låtar då. Hur har det varit då? Det känns som att det alltid, du är alltid bra. Du ser alltid glad ut, du är alltid bra, du får alltid bra recensioner. Har det varit någon svacka någon gång under karriären? Jo, men alltså alla hamnar ju i bakvatten någon gång. Fast grejen är, alltså fixar man att åka med ett bra band och då grejar man sig för att slå på roten. Jo, men det är, man står och faller med bandet. Alltså. Ja. Hur har du själv förändrats som artist? Är det någon skillnad på dig från Violence 65 när du spelar med dem? Och idag som artist? Nej, det är samma. Okej. Nej, det är klart. Alltså... Det duger som svar. Alltså. Nej, men, alltså, det ändras ju lite hela tiden med... Ja. Beroende på vilka man lirar med, för alla är med och sätter sin prägel på grejen. Fast baggen är ju samma. Alltså. Ja. Är det pålitlig? Ja, man får ju gig i alla fall. Ja, det är bra. Du har ett gig till här om 45 minuter. Okay. Ja. Jerry Williams! Comeback redan om 45 minuter i Allsången. Det är lite grann som en tidsresa varje gång man träffar eller lyssnar till Jerry Williams. Plötsligt så är man i en värld fylld av Volvo Amazoner, skinnjackor och myggjagare och knuttar och spettor. Och man får lust att kvista ner till Hötorget och knacka ner några mods. Man ser ju för tusan inte vem som är Kis eller vem som är Brallis, vet jag. Just idag så känns det kanske som att vi åkt lite för långt i tiden ändå. Fortsatt några decennier och hamnat någonstans i 40-talet. För här sitter det 2 damer som ser ut att höra hemma i beredskapstiden. Hej, välkommen. Res på er. Får vi se. Hej. Hej. Väldigt vad ni var stiliga. Ja, tack. Den här gamla trasan. Ja, också tokigt. Får jag fråga, har det här möjligtvis någonting att göra med Ulla Billqvists 100-årsjubileum och någon show som har med det att göra, kanske? Ja, jag är Ulla Billqvist och jag fyller 100 år i år. Sådär. Grattis får man väl säga. Välbevarad. Ja, och jag är Margareta Schönström Modén, Ullas syster. Ja, 8 år äldre syster. Ja. Och så är jag gift med Tor Modén. Jaha, ja, Modén. Du Anders, du är ju lite lik Tor Modén. Visst är han? Nej. Nej, du, nej. Han är ju lik min första man, Fritjof Billqvist. Ja, kanske det. Ja, han var ju precis så där stilig och manlig som du. Ja, han stod ju modell för Carl Milles staty Solsångaren alldeles naken. Oj. Men Ulla! Ja, men han var ju naken. Nej, jag tror att Anders, han vill vara gift med mig. Och vara lik Tor Modén. Och lite naken. Ja, lite naken. Ja. Ja. Nu vill Ulla Billqvist sjunga. Ja. Jag älskar allsång. Vi, jag är också artist. Allsång, allsång, allsång. Mm. Ja. God dag, god dag. Vi tänkte ta Min soldat. Kan ni den? Nej, nu hörde jag väldigt dåligt. Kan ni den? Ja! Bra! Du får doa. Jaha. Varsågod, maestro. Min festman, han var rodelej och blandig charmör. Kan hända för min skull, jag är svag just därför. Men nu är den tiden länge sedan förbi. Jag såg på hans fotografi. Hans skor är för stora och hans mössa för trång. Hans byxor för smala och hans rock är för lång. Men det gör detsamma, för han är min soldat. Någonstans i Sverige. Jag har sett på hans kort att han är oklippt och dann. Han rakar sig ej på flera veckor ibland.
önskar knappt den lönen vi får. Så vi kan nog inte ha något bröllop i år. Men det är detsamma, för han är min soldat. Någonstans i Sverige, i går, jag vid station, min älskling mötte han på permission. Systrarna Lockvall, Sofia och Gabriella, som spelar föreställningen med Ulla Billqvist på Mosebacke hösten ut. Och hela landet spelar om hösten ut. Ja, fantastiskt. Ett annat populärt folklustspel är ju sitcomedin Ett liv i profil, där Kjell Öhman gör en halv roll som kluven pianist. Hur bär han sig åt, skriver Östergötakorrespondenten. Tisdag efter tisdag sitter han endast exponerande sin högersida för den hänförda publiken. Och för det ska han en applåd, tycker jag. Profilpianisten och kapellmästaren Kjell Öhman. Lägg till denna sensation fyra musiker vars baksida man aldrig någonsin sett. Lasse, Johan, Mats och Tobbe. Och dessutom en tvåkönad, trehövdad kör med fyra namn. Johanna, Per, Erik och Kerstin. Visst är det konstigt? Nästan surrealistiskt. Kanske var det inte kantareller i svampstugningen trots allt. Väldigt konstigt. Lite som en varieté på Kiviks marknad, skriver Wallpaper, som ju ändå brukar ha känsla för lite udda. Och konstigare ska det bli. Kom närmare, kom närmare. Nu blir det konstigare och det blir sensationellt, för nästa gäst, det nya stjärnskottet på svensk musikhimmel, heter inte Alf, kommer inte från Salem, är inte självplågare, men det låter så. Salem Al-Fakir! Good song, something you may need when you feel sad and gray. Sometimes we all need to sing along, just let it out, push your heartache away. Girl, I have seen you've been struggling, trying to figure out why they left you behind. I know just how I'm from Bourbon, so let me help you. Bring you down. We all feel better without it, so so let it out. Don't you keep it inside. It won't be no surprise if you suddenly be rise up, yeah, to be the one you were before. Just let me be your guide, my friend, yeah, and you won't ever feel the same.
Salem Al-Fakir. Du fick en ros. Den här får du inte... Den vill jag ha med mig. Ja. Så. Ja. Välkommen hit, Salem. Tack så mycket. Vad ro, good song. Det är många good song. Du har ju, grattis till en jättefin första skiva. Tack så hemskt mycket. Den är lite rolig tycker jag. Den är som när en annan var grabb. Lite infallsrikt. Det är lite olika partier, mycket olika musiksnuttar som kommer in här och var. Varför har du gjort så? Det har nog blivit så för att jag har, det blir lite blandat när man lyssnar på gammal 70-talsmusik. Blir det någon blandning, sen är det 2007 nu, så blir det något. Det blir någon mix. Okej. Okay. Mm. De flesta instrumenten på skivan spelar du själv. Vi hade Maja Hirasav här för 2 veckor sedan. Hon gjorde samma sak. Och vad är din orsak till att du spelar? Jag gillar inte att spela med andra människor. Nej, det så är det inte alls. Jag misstänkte det. Nej, det blev så. Det är inspelat på väldigt sena nätter och konstiga tider. Så att det var inte riktigt läge att ringa någon annan. Bara. Okej. Okay. Mm. Och när du spelar någon annan spelar, då är det din brorsa är med på några spår. Ja, just det. Mm. Mm. Och du kommer från väldigt musikal... Brorsan är populär. Det är din brorsa? Ja, precis. Du har familjen här faktiskt. Som sitter. Ja, just det. Ja. Det är inte bara musikaliteten som har gått i arv. Nej, det är inte titta. Det är någonting annat också. Ska vi fortsätta på temat good songs kanske? Ja. Och ta en allsång? Ja, vet du, är ni med på en allsång? Ja, vi är med på en allsång. Sidan 57. Just det. Ja, då kör vi. Nu är det gott att leva på en sommardag. Här står Adam och Eva, här står du och jag. Du kan tro att här är jävligt att gå runt omkring utan dig. Du kan tro att här är härligt. Mycket bra! Nu ska vi se här. Salem Al-Fakir. Vi kommer att se mer av honom framöver, tro mig. Och på något sätt så kändes det lite grann som att vi halkade in på tema med cirkus och tivoli och allt möjligt sånt. Med alla attraktioner och sevärdheter som vi har i programmet.
Och då tänker jag inte bara på mina egna insatser. Nej, jag såg även att vi har Tobbe Trollkar här i publiken. Hej och välkommen! Hej, tack så mycket. Tack, tack. Du var, jag har sett dig här förut. Du var här förra veckan också. Har du klippkort på något sätt? Eller? Ja, men det var så roligt här så att jag kände att nu ska jag uppträda. Ja, ja, den här gången ska jag uppträda. Tyvärr, det står det faktiskt ingenting om här. Jo, men kolla där borta ska du se. Hoppsan, Kerstin. Sådär, toppen. Grattis. Sådär. Så. Har du sett? Här står det ju. Efter Salman Fakir. Stort nummer med Tobbe Trollkar. Grattis. Tack. Du gör väl så här, ifall du följer med mig här. Vad ska med? Okej. Det är så att vi trollkarlar har ju en liten förkärlek för det här med lådor. Jaha, ja, om du gör så här, om du sätter lilla på programledarrumpan där. Den är inte så liten. Så kommer det här bli så bra, så bra. Jättebra. Träng ner det där, akta lamporna toppen. Och så kan du luta dig hela vägen bakåt. Lägga huvudet på den här lilla filten. Känns det bra, Anders? Känns lite obekvämt. Ja, än så länge, ja. För du har lagt det i det som vi kallar för Box of Death. Vilket fritt översatt betyder ungefär Lattjo Lajban-lådan. Mina damer och herrar, håll i hatten! Det kändes ju. Ja, men det känns bättre nu. Ja, härligt. Ja, underbart. Jag hoppas att jag fick alla bitar. Det känns bra. Det är bara arslet känns lite så här. Det ja, men det är så det ska vara när jag möter en trollkar. Ja, det ska vara så. Okej. Okay. Ja. Men otroligt. Ja. Tobbe Trollkar. Tack så mycket. Hur gör de? Man fattar ingenting. Ja. Råkar inte vara så att jag glömde någonting? Nej, jag har min plånbok här så att det... Ja, shit, det var min. Sorry. Ja. Okej. Okay. Tobbe Trollkar. Nej, vad är det här nu då? Men du, det verkar jag se, hopsättningen funkar inte riktigt ändå här. För nu, manuskortet som jag hade, det satte du inte, det gick av på mitten. Du satte ihop mig med tusan.
Och så samma sak på bägge lapparna på något sätt. Det står samma namn. Och så står det, har gjort massa låtar, har gjort en massa låtar. Vi får helt enkelt köra en liten dubbelgrej här då. Två karlar som heter samma sak och som bägge har gjort hur många låtar som helst. Som alla kan. Det blir massor med Lasse! God morgon, är du riktigt vaken än? God morgon, har du läst något glatt i tidningen? Nu behövs det glada tag. Har du något bra förslag? Jo, jag samlar breda leenden och inte sneda leenden. Det ska vara leenden som gör en god och glad. Har sitt leende, så döljer också du en hemlighet. Ta första stegen, visa mig vägen ikväll. Kunskap, glädje och så lite tango. Lasse, hallå, hallå, hallå. Okej. Där i björnen Fredriksson, ja så hette han. En gång var han bara min och vi älskade varann. Där i björnen Fredriksson, hans nostan var gav. Ja, han var min bästa vän när jag var ett litet barn. Herr Decibel, var får du alla ljud ifrån? Vem har lärt dig alla höga toner? Vad du kan, jag tänker sån resurs du har. Decibel, you gonna be a star. Sträck ut din hand och finn en hand i din. Så gjorde jag. Sträck ut din hand. Du ger mig bra vibrationer varje gång du tar din hand i min. Och varje gång du ler så får jag bra vibrationer som kan leda till något mycket mer. Och jag tror någonting är på det. Med stora steg. Jag vet Lodans. Där får man vara som en motsvar. Mellan stampade, grampade ner. 10 kronor i entré. Och mat ett jag hemma. Brännvinne kostar min femma. Och mig och maj på Lopa Rives. Det är resurser i min kavaj. Dag efter dag, gång på gång. Vad är jag på väg? Vad fan var jag på väg nu då?
Ja, du skulle sett din mormor Elsa. Hon var lika grann som du. Ja, men hon hette Elsa, min mormor. Där hon dansade i gräset, likadant som du gör nu. Han tog av sig sin kavaj, sparkade av sig båda skorna, och så spottade han ut snuset, sa min sköna borgarlån. Hon var vacker, han var stolt, rak i ryggen som en fura. Det var sommar, det var glädje, och de dansade och sjöng. För i natt, i natt, det är du eller jag, och vi följer så lätt minsta motståndets lag, mot en himmel som har nummer sju. Ingen stoppar oss nu, ingen stoppar oss, ingen stoppar oss. Och nu ska vi på turné, ah, kanske vill du följa med, ah, ja, jag har er båda kära, ja, jag vill ha er båda nära. Min gitarr och du och jag, ah, tillsammans kan vi få det bra. Jag har inte några pengar, har du inga pengar? Min gitarr, min gitarr, den har jag strängar allt. Jag har en akustisk gitarr, kärlekssång till dig. Är det det här du kallar kärlek? Det här du kallar kärlek? Vill jag inte längre vara med? Nej, är det det här du kallar känslor? Det här du kallar känslor? Är det inte någon idé? Jo, jo, nej, nej, okej, okay. Är det inte någon idé? Fast i våra förhållanden riktigt förtrollande, underbart jo. Lasse och Lasse, Holm och Berghagen. Välkomna hit. Tack så mycket. Tack så mycket. Sicken tokräcka med hitlåtar ni har gjort. Det är hur många som helst. Ja, det har blivit många låtar. Ja. Vi har haft tur. Det måste vara mäktigt att liksom kunna sätta ihop ett potpurri med låtar som alla känner igen. Det måste ju vara en Det är fantastiskt. Folkets kärlek, verkligen. Ja. Underbart, tack. Men har ni skrivit låtar ihop någon gång också? Ja, vi har skrivit ganska så många hits, kan vi säga. Ja, på 90-talet jobbar vi ganska intensivt. Säg någon. Du är för alltid en del utav mig, som polstjärnans ljus i natt. Henrik Åberg. Hur gör ni då? Skriver ni musiken ihop? Träffas ni med en gitarr? Vi satt då på 90-talet i två morgonrockar och så stoppade vi in en snus och så körde vi på telefon. Helt otroligt. Så är låten klar. Gjorde ni låta på telefon? Ja, jag faxade över en text och du skrev och så ringde han upp mig. Det är bra. Nej, oh, men det var så kul. Får det ju inte gå till. Ni ska ju sitta i skärgården. Ja, precis. Det ska ju vara det. Inspiration. Nej, det var inte riktigt vad jag tänkte med. Nej, måste jag säga. Alla illusioner spricker. Skriver några låtar nu ihop? Nej, nu är ett tag sedan. Kanske ska börja med det. Det är dags att börja. Ni är ute på Digilo-turné så vi kan ju sitta och skriva i bussen, eller hur? Absolut. Eller så ringer ni bara upp varandra från varsitt hotellrum, ja, som ni brukar, eller något sånt där. Hur ska vi göra nu? Vi fick bara snuttar av låtarna. Vi vill höra mer av det allsångsläge här. Ska vi börja med, dig? Lasse B, du går inte för långt. Jag vill ha ett rejält snack med dig senare. Okej. Okay. Okej. Okay. Ja. Lasse H. Ja. Ska vi köra den där snutten på slutet här? Ta med hela. Lycka till. Alltså, sidan 24. Kan vi? För jag kan inte längre existera normalt. Ena dagen är ej den andra lik. Och jag har försökt att ignorera det totalt, även om jag vet du är unik. Känslorna som bränner i frågor för mig, ändå vill jag hålla mig kvar. Även om jag känner längtan till dig, frågar jag och kräver ett svar. Killarna, är det det? Tjejerna, vill jag inte längre vara med. All right! Är det kalla känslor? Money. Yeah. Du ser allt av dig. Du
och känslorna som bränner är plågor för mig. Och ändå vill jag hålla dig kvar, även om jag känner längtan till dig. Lasse Holm och Allsångskören. Vilken enorm körinsats. En applåd till er själva, tycker jag. Ja, ah, grymt. Väldigt bra. Det brukar alltid vara väldigt livat här i publiken och drag och så. Men idag känns det som att det är extra mycket hallå på något sätt. Hej och hallå på något sätt. Hej. Ja. Det är väldigt mycket SVT-hallåer som tassar omkring här överallt. Man blir nästan lite orolig. Jag, liksom, finns det någon av er som är på TV-huset och presenterar programmen? Jaha, nej, det behövs inte. Det behövs inte? Nej, nu för tiden tar man ju med sig jobbet dit man ska. Jo, fast det, ja. Ja, jag körde senast från badbryggan. Är det sant? Ja, jättebra. Och nu är vi här ikväll. Ja. Mm. Ja. Men nu tackar vi för dig, Anders Lundin. Nu ska vi låta ljud och bild flöda över av dragspelstoner. Med över 2 miljoner sålda skivor, 12 guldskivor, är det ingen överdrift att säga att vår nästa gäst är en riktig dragspelskung. Mina damer och herrar, Roland Cedermark. Thank you.
Roland Cedermark, äntligen på Allsången. Välkommen hit. Och stort tack också till Harlem Hotshot som dansare. Som har tagit ledigt från Lindy Hop-lägret där de annars befinner sig. Tack som kom. Här får du en egen mic att prata i. Tack, tack. Shit, vilken cool stil brukar man inte ha dragspelet. Du har så här rock'n'roll-stil på dragspelet. Ja, det är väldigt... Det har alltid haft. Ja. Det är stort att se dig på riktigt. Jag har sett dig när vi är ute och åkt så här, så man sett din dragspelsmobil, att du är ute och åker någonstans, swishar förbi så här. Ja. Men du måste ha turnerat en hel del. Absolut. Ja. Alldeles för mycket egentligen. Alltså. Ja. Men det har rullat på så. Ja. Ja. Det är så kul och detta att få möta denna publik här på Skansen ikväll är fantastiskt. Tack. Det har gett resultat i rullande på vägarna. Du har sålt 2 miljoner skivor och fått 12 guldskivor. Ja. Det är helt otroligt. Ja, det är det. Det är jättemycket. Det tycker jag också. Ja. Ja. Mm. Men vad är det då med svenskar och vår kärlek till dragspel? Vad är det som är så fantastiskt med dragspel tycker du? Ja, jag vet det. Ska jag svara på det? Jag tänkte jag lite grann. Jag kan tänka mig att dragspelet är populärt och alltid varit populärt därför att det är så lätt för en person, eller har varit genom tiderna bakåt, för en person med dragspel, diskant och bas. Och så sitter man i ett hörn och så spelar man till dans. Ja. Och så låter det så starkt också. Ja, absolut. Fråga min fru, jag har övat jättemycket. Ja. Du kommer från en... Ja, vi kommer till det strax. Men även du, Salem Al-Fakir var här förut, hade med sig familjen. Du har också tagit med dig din familj hit. Hör ja, min fru är med, för något annat. Här sitter de, ja. Hej, hej. Nej, men titta, hela... Alla... Ja, hela familjen alla sitter här. Alla mina barn. Ja. Nej, men titta. Ja. Vad kul. Ja, jag tänker att du turnerar så mycket så måste du få passa på att träffa dem. Ni följer upp traditionen med långt hår i familjen. Ja. Jag är stolt över det. Det är bra. Spelar alla dragspel också, va? Du, jag tänkte faktiskt att vi skulle vända på steken här. Att du ska leda en allsång, jag spelar dragspel. Vad tror du om det som en grej? Ja, klarar jag allsången så ska det väl du klara. Ja, har du något tips här till när man spelar dragspel? Hur får man, hittar man alla svarta knappar och så här? Har du något tips till mig? Spela på de vita så du klarar långt med det. Stor applåd för Anders. Jag håller inte det, tror jag. Ja. Ja, vad tusan. Ska vi ta Havstörnsvals? Ja, den är bra. Ja, vi tar en idé. Du rör det. En havsord där mot sväva vilar på vingarnas far, spejar mot havsytan ner. Jag är glad. Och därför är jag också rädd för er.
säger mor. Inte för i en nötroll vad jag tror, men ni kan likna en hand. Som min fiona, jag är i den fön. Allvarligt trycker min hand. Gör jag förlåt mig för all del jag vill. Om jag där vill bli så mycket jag vill. Roland Cedermark in the house. Havsörnsvals. Jag tänkte förstärka känslan så jag spelade havs, kan man säga, på dragspelet. Nej, det var inget. Men solen gick ner i nordväst och in från en obestämd plats på söder kommer en gäst instolpande som just varit här, men han är en kär återkomst. Mina damer och herrar, Jerry Williams! Ago, I heard this thing called rock and roll. It hit me right between the eyes. It left me almost paralyzed. I bought me riggers by the score. Now even then I wanted more. I taught myself to reel and jive. I started getting dark and high. I practiced every single day. I tuned to everyone's display. I left that mirror on the wall. That time I look at the town dance hall. Sixties couldn't believe that I'm sure I heard a million signs. I must have danced with every girl. I need the diamond rings and thank you.
Jerry Williams. Vi får inte riva scenen. Vi ska ha den några tisdagar till här. Ta det lite lugnt nu, killar. Herregud. Vilken evighetsmaskin. Och sällan har väl steget varit så kort som nu från I Can Jive som till en man i blå kavaj. Mina damer och herrar, Lasse Berghagen. Känner ni igen honom? Han har varit där förut. Hej! Hej du, min vän. Hej du! Jag tycker du gör ett underbart jobb. Tack. Ja, jag är verkligen stolt över dig och det här programmet. Och jag vet att det är en ganska kall sommar. Ja. Så jag har köpt och specialgjort en grej till dig som du ska få nu. Men vad roligt. Ja, visst. Jag kan knappt bärga med. Men det är inte roligt med texten faktiskt. Kallsång på svansen. De är dina. Ja, de är mina. Ja, visst. Nu ska jag någonsin... Åh, vad fint. Ja, nu är det jag. Det var ju du som ska stå här och gråta. Så det är jag som står här och rör. Det blir helt galet. Känns det bra att vara här? Ja, det känns underbart. Underbart. Jag älskar det här programmet. Visst gör jag? Ja, det är så fantastiskt. Fantastisk publik. Alla. Ja, det är underbart. Ja, du, det är så. Vi har ju kört en låt som är din ganska många gånger här. Mm. Och då tänker jag lite grann på Stockholm i mitt hjärta. Men vi kör ju fel version varenda gång. Ja, det är så här att vi har ju kört och du kör andra versen och refrängen. Men det är ju faktiskt två andra verser som aldrig kommer fram. Inte nog med det. De ska ju gå i, det ska ju vara vals. Jo, ska sanningen fram och det ska den. Så beställdes den här melodin av Ulf Adelsson när han skulle bli landshövding i Stockholm. Och jag skrev den som vals faktiskt. Och framförde den vid hans installation på Tessinska. Och sen när vi kom upp till Skansen så arrangerade Kjell Öhman om den till den låten är här uppe som signaturmelodin. Men det är alltså en vals som jag tänkte sjunga tillsammans med er. Ja visst! Och bra scenen. Scenen är din. Du får inte lämna tillbaka sen bara. Kom ihåg det. Stockholm i mitt hjärta, sidan 70. Det är en allsång. Solljuset stiger ur havet, spelar i koppar och glas. Stockholm i gryningen strålar som var hon en gyllene vas. Med blommor från Östersjöns länder, med ängsört från ekarnas sång. En skönhet på urbergets stränder, Mälarens ljuva vid stad. Här kommer kören nu. Stockholm i mitt hjärta, låt mig besjunga dig nu. Åldrad i ungdomlig grönska, öarnas stad är du. Av städer jag känner i världen är du den stad som fått allt. Mälarens kärlek till havet, blandning av söt och salt. Solljuset dansar på fjärden, det glittrar för stort och för smått. För träkåken uppe på söder, men även för konungens slott. Det porlar i fiskrika strömmar, det valsar i Mälarens famn. Det skymmer och skänker oss drömmar, sjungandes sjöstadens namn. Och så kören är nu då. Stockholm i mitt hjärta, låt mig besjunga dig nu. Åldrad i ungdomlig grönska, öarnas stad är du. Av städer jag känner i världen är du den stad som fått allt. Genom Mälarens kärlek till havet, en blandning av söt och salt. Skymningen kom i en smekning av kvällsprisens skälvande hand. Nästa vecka kommer. Nu rådnar solen i fönstret,
Nästa vecka kommer Eldkvarn, Svante Turesson, Sofia Karlsson, Mattias N, Florence Valentin och Markolio. Ni vet tiden, klockan 20. Och om en timme så kommer ni att kunna se allt det här på svt.se med repetitioner och extra material och självklart också programmet från Allsång på Skansen. Och passa då på att rösta på er favorit i tittartävlingen. Tack, hej! Call me.